Lök. Lök. Rök. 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 Löv. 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 Ögga. Ögga. Öga. Öga. Bröd. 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 Läsläxa onsdag 29.11.2017 vecka 48. Hon kommer från Sverige. Hon kommer från Sverige. Hon kommer från Syrien. Hon kommer från Syrien. Hon kommer från Eritrea. Hon kommer från Eritrea. Hon kommer från Somalia. Hon kommer från Somalia. Hon kommer från Eritrea. Hon kommer från Eritrea. Han kommer från Eritrea. Han kommer från Eritrea. Han kommer från Palestina. Han kommer från Palestina.